bostäder. Honestly, I would expect even more. Om inte finns möjligheten att bo och det finns inte möjligheten att få jobb och så vidare så slutar. Man kan göra det och göra det man verkligen vill. I love it. Välkomna till Stockholms handelskammare. Idag har vi ett fullspäckat och intressant seminarium om amorteringskraven. Vi har en rad namnkunniga personer som kommer att dels diskutera bostadspolitiken ur ett bredare perspektiv, men inte minst utifrån professor Lars E.O. Svenssons nya rapport. Professor Lars E.O. Svensson är numera vid Handelshögskolan i Stockholm och också före detta vice riksbankschef. En varm applåd till Lars E.O. Svensson och välkomna! Ja, stort tack för inbjudan. Det har varit en rolig rapport att skriva, men ett allvarligt ämne. De här bilderna som jag kommer att visa, de finns också på min webbsida så småningom, som finns angiven där. Okej, amorteringskraven. Felaktiga grunder och negativa effekter. De senaste åren har ju Finansinspektionen genomdrivit en åtstramning av bolånemarknaden med amorteringskrav, men också kommunikativ tillsyn och uppmuntran till bankerna att skärpa kreditprövningen på andra sätt. Jag anser att den här åtstramningen, kreditåtstramningen, har skett på felaktiga grunder, att det inte finns några sakliga skäl för den. Och sen har den stora negativa välfärds- och fördelningseffekter. Och vi får minskad rörlighet på bostadsmarknaden. Vi får minskad nyproduktion, fortsatt strukturellt bostadsunderskott. Och sen är det ju så att Finansinspektionen har sagt att amorteringskraven ska öka. Syftet är att öka motståndskraften hos hushållen mot störningar. När man tittar närmare på saken så är det faktiskt så att man får minskad motståndskraft hos hushållen och snarast ökad risk för djupare konjunkturnedgångar. Okej, kreditåtstramningen, den motiveras inte av oro för den finansiella stabiliteten. Det kanske inte alla är medvetna om. Så här säger Finansinspektionen. I dagsläget bedömer Finansinspektionen att de finansiella stabilitetsriskerna kopplade till hushållens skulder är relativt små. Detta eftersom bolånetagarna generellt har goda möjligheter att fortsätta att betala sina räntor och amorteringar även om räntorna stiger eller inkomsterna faller. Hushållen har även i genomsnitt goda marginaler för att hantera ett fall i bostadspriserna. Dessutom bedöms de svenska bolåneföretagen ha tillfredsställande kapitalbuffertar om kreditförluster, som ju är väldigt osannolika, ändå skulle uppstå. Då kan man ju fråga sig, vad är egentligen problemet? Kan man inte vara nöjd med det här? Nej, inte vad Finansinspektionen tycker i alla fall. De hävdar att åtstramningen motiveras av en förhöjd makroekonomisk risk.
Och vad de säger är att riskerna kopplade till hushållens skulder handlar för närvarande primärt om att högt skuldsatta hushåll kan komma att dra ner sin konsumtion kraftigt vid en makroekonomisk störning. Bedömningen stöds av utländska erfarenheter från finanskrisen 2008. Det här är egentligen den enda motiveringen till amorteringskraven. Det finns ingen analys av vad som orsakade konsumtionsfallen i de andra länderna. Det är bara ett påstående som vi får här. Dessutom är det så att påståendet är inte sant. Tittar man närmare på saken är det faktiskt så att erfarenheterna, de utländska erfarenheterna, de motsäger Finansinspektionens bedömning. Okej, men låt mig fortsätta enligt Finansinspektionen. Om många hushåll samtidigt drar ner sin konsumtion kan det förstärka en ekonomisk nedgång. Utvecklingen med höga och stigande skuldkvoter, det vill säga lån i förhållande till inkomst, bland många låntagare innebär därför en förhöjd makroekonomisk risk. Det här är resonemanget. Ja, men forskningen har visat att konsumtionsfallen i de här berörda länderna under krisen inte berodde på skuldsättningen. Finansinstitutionen däremot tror alltså att hög skuldsättning skapar en risk för konsumtionsfall och ökar risken för djupare lågkonjunkturer. Men forskningen har visat att stora konsumtionsfall i andra länder under krisen 2008-2009, de berodde inte på skuldsättningen utan på en bolånefinansierad överkonsumtion. I Danmark, Storbritannien och USA höjde hushållen bolånen när bostadspriserna steg före krisen och de fick mer låneutrymme. Och de använde de här ökade bolånen till att finansiera överkonsumtion i förhållande till sin disponibla inkomst. Det här skapade en aktiv bolånekanal som gjorde konsumtionen känslig för bostadspriserna i de här länderna. Och den här överkonsumtionen den visade sig i en fallande och låg sparkvot i de här länderna. När krisen kom slutade bostadspriserna stiga och började falla. Då kunde inte den här överkonsumtionen fortsätta. Konsumtionen föll tillbaka till normal nivå och sparkvoten steg mot en mera rimlig och normal nivå. Det var vad som hände i de här länderna. Det helt avgörande forskningsresultatet är följande. Det är högt skuldsatta hushåll som inte ägnar sig åt bolånefinansierad överkonsumtion. De sänkte inte sin konsumtion mer än lågt skuldsatta hushåll. Själva skuldsättningen påverkade alltså inte konsumtionsfallet. Det större konsumtionsfallet i de här länderna orsakades alltså helt och hållet av bolånefinansierad överkonsumtion, inte av skuldsättningen. Risken för konsumtionsfall i Sverige beror då förstås på om det finns en sån här aktiv bolånekanal i Sverige med bolånefinansierad överkonsumtion av makroekonomisk omfattning. I så fall finns det en risk för konsumtionsfall. Men det finns inga som helst tecken på en sån skuldfinansierad överkonsumtion i Sverige. Vi har haft en stigande och nu historiskt hög sparkvot. Vi har måttlig konsumtion av varaktiga konsumtionsvaror. Vi har en hel del tilläggslån. Tilläggslån är när befintliga bostadsägare höjer sitt lån. Men de lånen används till annat än konsumtion. De används till renoveringar, till att hjälpa familjemedlemmar köpa bostad, bland annat för att de inte får lån på grund av amorteringskraven. Köpa sommarbostad och så vidare. Det finns inga tecken på att de här tilläggslånen används till en överkonsumtion. Om det var så, då skulle det synas i sparkvoten. Men det finns alltså inga tecken på en förhöjd makroekonomisk risk i Sverige. Så därför har amorteringskraven helt enkelt införts på felaktiga grunder. Sakliga skäl saknas.
Dessutom har vi en hel del negativa välfärds- och fördelningseffekter. Här har jag ett exempel. Stockholms kommun 2017, inte innerstan utan hela kommunen. Och en genomsnittlig etta. En sån genomsnittlig etta kostade 2017 2,8 miljoner kronor enligt mäklarstatistik. Så den är jämförelseobjektet här. Och sen tittar jag på 25-29-åringar i Stockholms kommun och deras inkomster och inkomstfördelningen bland dem som SCB publicerar. Här har vi en tabell som illustrerar de här resultaten. Okej. Utan kreditåtstramning. Den situationen ska representera med att man har 0% amortering. Eventuell amortering är frivillig, men 0 är möjligt. Och att man använder en kalpränta, 1 procentenhet lägre än nuvarande 6%. Det finns en hel del tecken på att sådana här lån kunde man få 2011-2012. Som jag kan förklara om när jag behöver senare. Okej. Så där har vi vad som menas med utan kreditåtstramning. Sen tar vi ett lån på 85% på den här ettan, 2,38 miljoner. Boendebetalningen, alltså driftkostnad plus ränta efter skatt plus amortering. Amorteringen är ju noll här. Det blir 6700 i månaden. Då räknar jag med 3,3% ränta som råkar vara ungefär en 10-årig ränta. I december 2018, så det här är ganska högt räknat. Nu är räntorna 1,5% eller lägre. Okej, brukarkostnaden. Brukarkostnaden är den egentliga boendekostnaden. Det är alltså driftkostnad plus realränta efter skatt. Plus kostnad för eget kapital. Minus real reavinst efter skatt. Som jag här sätter noll för att räkna lite konservativt. Driftskostnaden är bara 2800 i den här ettan. Det är alltså väldigt lågt. Har man väl råd att köpa den här så bor man väldigt billigt. Sen har vi då det ofrivilliga sparandet. Ja, boendebetalningen är ju större än brukarkostnaden. Skillnaden där är ett ofrivilligt sparande. Och det är då minskningen av det reala bolånet på grund av inflationen. Plus amortering. Minus kostnad av eget kapital. Plus eventuell real reavinst. Men den har sett jag till noll. Okej, för att nu få låna 85% med noll amortering och kalpränta på 6%. Då måste man tjäna minst 25 000 i månaden efter en normal kalpberäkning. Och det visar sig att 50% av ungdomarna har en inkomst 25 000 eller över. Så i princip 50%, hälften, skulle ha råd att köpa den här om de fick låna på de här villkoren. Man kan ju jämföra med om de inte kommer in på marknaden, då är det andrahandshyran kanske, andrahandshyresmarknaden som gäller. Då är räntan minst 10 000 i månaden. Brukarkostnaden är också 10 000 och det ofrivilliga sparandet är noll. Okej, med kreditåtstramning, då räknar jag först i det här fallet blir det amortering på 3% och sen blir det en kalpränta på 7%. Amorteringen blir nästan 6 000 här. Boendebetalningen per månad blir väldigt hög, 12 600. Brukarkostnaden fortfarande 2,8. Ofrivilligt sparande nu nästan 10 000, inklusive amorteringen. För att få låna under de här villkoren måste man tjäna minst 35 000 enligt de här kalpberäkningarna. 40% mer än 25 000, 10 000 mer än 25 000. Tittar man efter inkomstfördelningen är det bara 20% av ungdomarna som tjänar 35 000 eller mer. Av de här 50 procenten har 30% fallit bort och 20 återstår, det vill säga 60% av de som förut kvalificerar sig för lån enligt den beräkningen är nu utestängda från den här rätten. Antag att vi däremot har en förmögen 25-29-åring
som sitter på 1,4 miljoner och bara behöver låna 50%. Ja, då blir det bara 1% amortering. Det är det andra skärpta amorteringskravet som gäller nu. Boendebetalningen måttlig 50 900. Ofrivilligt sparande måttligt. Och för att låna 50% så behöver man bara, alltså 1,4 miljoner behöver man bara ha 23 000. Det är en stor fördel att ha lite förmögenhet här. Okej, så kreditåtstramningen, den drabbar alltså unga förstagångsköpare som inte har hög inkomst eller förmögenhet. 30 av 50, 60% följer bort i den här beräkningen på förra bilden. 3% amortering, ja det är mycket. Det motsvarar ju före skatt som motsvarar 4,3% högre bolåneränta. Och om man nu lägger på det här kalpräntan på 7% plus 4,3, är det som att kräva 11,3% på ett amorteringsfritt lån. Så att istället för 11,3% nu, eller istället för 6% innan, är det nu 11,3. Det är nästan dubbelt så mycket. Det betyder att man får i stort sett låna hälften så mycket. Noga räknat får man, för varje given inkomst minskar bolånet med 47%. När man använder den här stramare kreditprövningen. Och för att en förstagångsköpare med bruttoinkomst 25 000 kronor och insats 420 000, ganska mycket, ska kunna köpa den här Stockholmsettan med de här nya villkoren, då måste priset falla med 37%. Finansinspektionen brukar ju säga att ungdomarna tjänar på billigare priser, lägre priser, och det stämmer ju, men då måste de falla rätt ordentligt. Och sen, vi fick ju höga boendebetalningar här och högt ofrivilligt sparande. Unga bolånetagare måste alltså överspara och underkonsumera i stor omfattning. Sen är det det här med att amorteringskraven minskar hushållens motståndskraft. Finansinspektionen säger att syftet med amorteringskraven är att öka motståndskraften. Så vitt jag kan se så förhåller det sig precis tvärtom. Och ett viktigt forskningsresultat här är att konsumtionens inkomstkänslighet, alltså känslighet för inkomststörningar, beror på kassaflödesmarginalen, inte på själva skuldkvoten. Kassaflödesmarginalen, det är alltså nettoinkomst minus driftskostnad för bostaden, minus skuldbetalning och så minus standardiserade måttliga, inte särskilt låga men inte heller höga levnadsomkostnader. Det är kassaflödesmarginalen. Det är liksom vad man har, de extra pengar man har att leva på. Och det är den kassaflödesmarginalen som bestämmer, har stor inflytande på konsumtionen. Amorteringskraven, de ökar ju hushållens skuldbetalningar rejält. De minskar alltså kassaflödesmarginalerna och gör konsumtionen därigenom mer inkomstkänslig. Och om man vill öka risken för djupare lågkonjunkturer, om inkomsterna faller lite grann så konsumerar folk mindre och så faller aggregerad efterfrågan och vi får en djupare lågkonjunktur. Sen är det så att bolåneföretagen får ge undantag från amorteringar under en begränsad period av särskilda skäl. Men tittar man närmare på reglerna där så ser man att de löser inte det här problemet. Här ser vi en bild. Skuldbetalningskvoten. Skuldbetalning genom nettoinkomst. Det här är för den här personen som fick lånet som tjänade 35 000. Anta att den här personen har en tillväxt i sin nominella inkomst på 4%, 2% realt och 2% inflation. Många ungdomar som har en bra utbildning och i början av sin karriär har en inkomsttillväxt som är mycket snabbare. Men låt mig ta 4% för att räkna lite försiktigt. Den blå linjen där visar hur det ser ut för ett amorteringsfritt lån utan amortering. Och när vi har, då har vi skuldbetalningskvoten. Skuldbetalningarna här är ju då oförändrade eftersom skulden är oförändrad. Men inkomsten stiger. Så skuldbetalningskvoten faller med 4% per år. Så vi får en slags automatisk amortering på 4%. Man börjar där på 17% och efter 18 år så är man nere på hälften av det.
Det är en automatisk amortering av belåningsgrad, skuldkvot och skuldbetalningskvot. Frågan är, finns det någonsin behov av snabbare amortering än sådär? Okej, vi får alltså en jämn skuldbetalning över tid och vi får jämna kassaflödesmarginaler över tid. Och det ger ju rimligtvis bättre motståndskraft än att ha en väldigt ojämn. Om vi nu går till amorteringskraven då, då får vi alltså en extremt framtung skuldbetalningsprofil. Och vi ser det skuldbetalningskvoten där i början, när man har 35 000 av det här lånet, är alltså nästan 40%. Och sen faller den snabbt, men den faller inte under det amorteringsfria lånet förrän under flera år har man höga skuldbetalningar och låga skattefördelsmarginaler. Och de blir inte lägre förrän år 10. År 10 ligger man lite bättre till, men år 1-9 ligger man mycket bättre, sämre till och har då en låg kassaflödesmarginal och är känslig för inkomststörningar. Sammantaget är det ganska uppenbart att den här röda streckprickade kurvan motsvarar en sämre motståndskraft över tiden, i synnerhet i början, än den gamla. Okej, vad kan man göra åt saken då? Reformer för en bättre bolånemarknad. Som ni vet, bostadsmarknaden är ju en härva av problem. Jag pratar nu i den här rapporten bara om själva bolånemarknaden. Så att här har jag då några förslag till förbättringar av bolånemarknaden. Amorteringskraven bör avskaffas och övrig kreditåtstramning mildras, tycker jag. Bolåneföretagen bör diskutera individuella amorteringsplaner och inte utesluta amorteringsfria lån. Det här var precis vad som stod i Finansinspektionens utmärkta förslag 2013 om individuella amorteringsplaner. Jag tycker man kan gå tillbaka till det. Det här betyder inte att ingen ska amortera, utan det ska vara en diskussion mellan bolåneföretagen och kunden om det är lämpligt att amortera eller om det har tagit amorteringsfritt några år och börja amortera sen. Men det ska vara individuellt anpassat och inte en sträng regel så här. Och sen bolåneföretagen, några av dem har nu interna skuldkvotstak. Det är lite oklart hur stor vikt alla fäster vid dem. Men i alla fall, de fyller absolut ingen funktion för att bedöma betalningsförmågan. Belåningsgrad och kalkberäkning räcker för att bedöma betalningsförmågan. Det här är helt överflödigt och en onödig restriktion som bör tas bort. Och sen lägre och rimligare kalpräntor. Kanske en femårig boränta plus 3%. Det är ungefär vad man har, lite förenklat, har i Storbritannien. Se över bolånetaket. Jag pratar inte närmare om bolånetaket i den här rapporten, men det är egentligen, det förtjänar nästan en egen rapport. De här 85%, de är bara gripna ur luften. Det finns alltså ingen rejäl analys varför det skulle vara en lämplig nivå. Och jämfört med andra länder så ligger andra länder ligger högre. Våra grannländer till exempel. Det där bör övervägas och förmodligen är det lämpligt att höja bolånetaket en del. Men det är inget som jag utreder närmare i den här rapporten. Och sen är det ju så att den här bolånekanalen och den här bolånefinansierade överkonsumtionen, det kan ju tänkas att vi får tecken på det i Sverige i framtiden. Och då har vi kanske ett problem. Så därför är det viktigt att Finansinspektionen bevakar indikatorer på om det skulle uppstå en sådan eller inte. Och om det uppstår en överkonsumtion, bolånefinansierad, då vidtar lämpliga åtgärder. Och de här reformerna, kanske kan de hjälpa till så att FI, Finansinspektionen, bättre kan uppfylla sitt mandat att arbeta för att det finansiella systemet tillgodoser hushållens behov av finansiella tjänster och ger ett högt skydd för konsumenter. Tack. Varm applåd.
Lars för en intressant presentation och också en mycket innehållsrik och intressant rapport. När vi på Stockholms Handelskammare gav dig uppdrag, du kan stanna kvar en minut Lars. När vi gav dig uppdrag att analysera bolånemarknaden på det här sättet, så konstaterade du redan då att det saknades analys. Varför tror du att den här frågan inte har analyserats mer noggrant när den har så viktiga effekter på marknaden och inte minst för unga personer? Ja, det är ganska märkligt faktiskt. Tyvärr är det ju så i praktisk politik att besluten fattas först. Och sen i efterhand så får staben, myndighetens medarbetare, i uppdrag att försöka hitta stöd för den här politiken. Ordningen borde vara den omvända. Men tyvärr är det ofta så det går till. Och lojala medarbetare har då inte annat att göra än att då försöka hitta citat eller något i en uppsats som kan tolkas som att det stöder politiken. Om man däremot läser de här uppsatserna som jag bygger på, det är de som Finansinspektionen hänvisar till. Läser man dem så får man motsats slutsats mot vad Finansinspektionen säger. Men det är ett problem när man har politik som har väldigt genomgripande konsekvenser för enskilda människors ekonomi, att den inte är ordentligt underbyggd. Det är tydligt att du tycker att de här amorteringskraven har införts på felaktiga grunder. Du signalerar ju också att det finns andra problem i regelverket som har införts här nu under de gångna åren. Hur orolig är du över att de här nya reglerna och restriktionerna som har införts förstör den del av marknaden som inte omfattas av hyresregleringen, som mer eller mindre redan är förstörd? Hur orolig är du att de här nya regleringarna även ska förstöra, så att säga, en bredare bostadsmarknad? Jag hoppas ju att opinionsläget vänder sig, och jag blev ju ganska glad och nöjd när Finanspolitiska rådet faktiskt hade tänkt igenom saken och kom fram till att den här bolånefinansierade överkonsumtionen inte fanns i Sverige, och därför riskerna med hushållens skulder var överdrivna. Men i alla fall, så jag hoppas att det ska vända. I mina ljusa stunder så hoppas jag att det ska vända sig och att man tar tillbaka den här politiken. I mina mörka stunder så tänker jag så här, att nu har ju politikerna redan lyckats förstöra hyresmarknaden och göra den dysfunktionell. Det kanske nu håller på att också förstöra marknaden för ägda bostäder. Det blir ett privilegium för rika och med hög inkomst eller förmögenhet att bo i ägda bostäder. Så tänker jag i mina mörkare stunder. Inga ljusa avslutande ord. Du får återkomma till panelen. En varm applåd till Lars E.O. Svensson. Ska förtydliga med också är ju att anledningen, bevekelsegrunden till varför Handelskammaren, varför vi gav Lars E.O. Svensson det här uppdraget, var just bristen på en bredare analys. Stockholms Handelskammare har varit väldigt kritiska mot särskilt det senaste amorteringskravet när det infördes. Vi hade en viss förståelse för att Finansinspektionen och myndigheterna ville göra någonting när det kommer till det första kravet. Men vi såg ett stort behov av, nu när regeringen då inte har analyserat de här kraven och utvärderat dem ordentligt, att någon gör det. Och då kände vi att då vill vi dra vårt strå till stacken, och därför gav vi Lars E.O. Svensson det här uppdraget. Vi har också tidigare analyserat, som den här filmen inledningsvis visade, hur mycket den dysfunktionella bostadsmarknaden kostar för Stockholm. Och det är nästan 100 miljoner kronor per dag. 100 miljoner kronor per dag. Och vår slutsats är att 50 000 fler människor hade kunnat komma till den här regionen för att förverkliga sina drömmar om det inte hade varit för den dysfunktionella bostadsmarknaden. Vi har också bjudit in Robert Boje, som är chefsekonom på SS,
SBAB, ursäkta. Välkommen och en varm applåd. Ja, hej allesammans. Jag heter alltså Robert Boje och är chefsekonom på SBAB. Jag vill börja med att tacka Stockholms Handelskammare för att jag har fått förtroende att komma hit och kommentera Lars rapport om amorteringskraven. Rapporten berör ju frågor som jag själv varit ute och skrivit en hel del om sedan jag blev chefsekonom på SBAB och som jag också debatterat lite då i den offentliga debatten. Om jag ska börja med att säga något övergripande då om Lars rapport så vill jag framhålla att jag tycker att det är en mycket välkommet och behövlig motvikt till de analyser och de budskap som Finansinspektionen då har tillhandahållit under många år. Som vanligt när Lars befattar sig med saker och frågor så vet man att det blir analytiskt underbyggt. Så även denna gång. På det här planet är det helt enkelt ingen som slår Lars på fingrarna. Såväl Riksbanken som Finansinspektionen har mycket viktiga uppdrag när det gäller att upprätthålla den finansiella stabiliteten i Sverige utan tvekan. Men när de gör det så är det viktigt att perspektivet inte blir för snävt. De är väldigt noga med att lyfta fram de faktorer som de tycker pekar på stora risker när det gäller hushållens skulder. Men de är inte lika noga med att lyfta fram de faktorer som faktiskt pekar på att riskerna inte är så stora. Här tycker jag, precis som Lars, då, att det finns lite att önska. Vilket då jag bland annat har framfört i en debattartikel i Svenska Dagbladet tidigare under året här. Jag hoppas att Riksbanken och Finansinspektionen verkligen tar till sig av Lars rapport och läser den. Och det vore önskvärt om de kunde tröska igenom den och bemöta Lars analytiska slutsatser en i taget. Det väntar jag på. När det gäller då Lars mer konkreta slutsatser, och jag ska upprepa dem lite här då, så kommer han fram till då att amorteringskraven är dåligt underbyggda. De stänger ut de unga, många första gångsköpare från bostadsmarknaden. De minskar rörligheten på bostadsmarknaden. De bidrar till minskad nyproduktion, minskar bolånetagarens motståndskraft och ökar också risken för djupare konjunkturnedgång. Jag har satt en liten grön bock efter alla de där och det är helt enkelt så att jag håller med om alla de där slutsatserna. Finansinspektionen hänvisar då tendensiöst till tidigare erfarenheter som de menar då talar för, precis som Lars sa, att höga skuldkvoter leder till ett kraftigt fall i konsumtionen i lågkonjunkturer. De hänvisar också på ett felaktigt sätt till vad forskningen säger om det här sambandet, precis som Lars framförde nyss. Finansinspektionen påstår dessutom då att amorteringskraven i praktiken bara har formaliserat de krav som bankerna själva tillämpade innan amorteringskravet infördes och att det dessutom bara omfattar ett fåtal. Det är helt enkelt inte sant. Precis som Lars beräknar visar andra beräkningar som jag också har gjort att det är fler som omfattas av det här än den bild som Finansinspektionen ger. Att amorteringskraven bidrar till försämrad rörlighet på bostadsmarknaden det säger sig själv eftersom det bara omfattar nya och inte gamla låntagare. Hur stort det problemet är tror jag ändå är lite svårt att mäta, men det är någonting vi bör följa upp lite bättre. Att det slår mot nyproduktionen är också självklart eftersom amorteringskraven slår mot den allmänna efterfrågan. Här tycker jag också Finansinspektionens retorik är lite konstig. Man klappar sig här för bröstet och säger att amorteringskravet minsann har haft en väldigt god effekt på skuldtillväxten i Sverige. Men att det har haft en väldigt liten effekt på efterfrågan är stort. Jag får helt enkelt inte ihop den ekvationen. Det är märklig retorik. Det stämmer att hushållen tar på sig något mindre skulder sedan amorteringskravet infördes. Det har Finansinspektionen rätt i. Men det har skett då till priset av att hushållen har blivit väldigt mycket mer räntekänsliga. Och det är två skäl till det. Det ena är att blankolånen har ökat kraftigt. Det andra är precis som Lars säger då att eftersom månadsutgifterna har ökat kraftigt, eftersom man tvingas amortera ofrivilligt, så innebär det i sig att räntekänsligheten ökar. Och det är i synnerhet allvarligt nu om vi skulle gå in i en lågkonjunktur i ett läge där Riksbanken redan har negativ eller åtminstone låg reporänta. Det här är då en beräkning som jag har gjort. Lars beräknar utgår ifrån att vi har noll i amortering. Men jag har gjort om den här beräkningen. Den här finns också publicerad på Ekonomistas där jag helt enkelt tittade på den princip som SBAB tillämpade innan man införde amorteringskravet och också den princip som vi idag tillämpar för de bolånekunder som inte omfattas av amorteringskravet. Vår princip är då att man ska amortera ner
den del av lånet på en belåningsgrad över 70% på 15 år. Nu har vi tittat här, då har vi tagit några olika orter i Sverige, från Jönköping till Stockholm. Vi har tittat på medelpriserna på bostäderna här. Vi antar att de lånar 85%, det vill säga att de har 15% i kontantinsats. Vi har gjort en så kallad kalkberäkning, den här kvar att leva på beräkningen. Det här är den bruttoinkomst som hushållen måste ha då för att kunna köpa den här bostaden med amorteringskraven. Det här är ökningen i amortering per månad då, jämfört med det krav som amorteringskraven kräver nu och den princip vi själv tillämpade innan. Erik Thedéen skrev en debattartikel i Dagens Nyheter, jag tror det var i november förra året, där han hävdade då som sagt att amorteringskravet bara har formaliserat bankernas amorteringskrav som vi redan hade. Det stämmer helt enkelt inte. På en ort som Jönköping så ökar månatliga amorteringen med 773 kronor. I Sundsvall 300, Malmö 600 spänn, Göteborg 2800 kronor och Stockholm 3600 kronor. Så våra siffror visar något helt annat än de siffror som Finansinspektionens generaldirektör redovisar i den här debattartikeln. Det här är ingen kausalanalys, den visar månadsförsäljningarna i Stockholm, Malmö och Göteborg över tiden. Nu kanske inte det syns för jag sitter längst bak. Här är det ett streck när man införde det första amorteringskravet och här är när man införde det utvidgade amorteringskravet. Som ni ser, särskilt i Stockholm, den orangea linjen, så störtdök månadsförsäljningarna när man införde det första amorteringskravet. Sen återhämtas försäljningen ganska bra. Delvis beroende på, tror jag, att man passade på att sälja här då innan man införde utvidgade kravet. Sen införde man utvidgade kravet, så störtdök månadsförsäljningar i Stockholm. Visserligen har de återhämtat sig, men de ligger ungefär 25% lägre än vad de gjorde innan man införde det första amorteringskravet. Om det lagstadgade amorteringskravet hade haft bara formaliserade bankernas egna krav, då tror inte jag att man har sett de här dipparna i månadsförsäljningarna. Den här bilden är också lite illustrativ. Nu är bilden lite spotfel längst bak där. Men de visar hur försäljningstiderna har ökat, alltså hur länge annonserna ligger ute på nyproduktion och amorteringar. Och som ni ser då så i Stockholm framför allt så har annonstiderna ökat dramatiskt de senaste två åren. Men även i Göteborg och Malmö. Och de har ökat mest i Stockholm, näst mest i Göteborg och lite mindre i Malmö. Och varför det? Jo, det är klart, amorteringskravet biter som hårdast där prisläget är som högst. Det här är heller ingen kausalanalys, men jag tycker de ganska tydligt visar att någonting har hänt de sista två åren. Om vi då hoppar slutligen till Lars reformförslag. Så sett till makrorisker och de finansiella stabilitetsriskerna ser jag precis som Lars ingen större poäng med amorteringskraven, de här lagstadgade. De har helt enkelt svagt analytiskt stöd. Sett utifrån, vet jag inte om du uttryckte det så Lars, det kanske blir teoretiskt, en livscykelinkomsthypotes. Det handlar om att man vill jämna ut sin konsumtion över tiden, ett vanligt ekonomiskt begrepp. Så finns det faktiskt ur individernas perspektiv goda argument för att ha lite amortering i början av sitt liv och, lite, och även i slutet. Därför att inkomsterna är lägre under de perioderna under livet. Men då, ändå, jag skiljer mig ändå lite kanske från Lars, jag måste ju säga någonting som skiljer sig lite här. Jag oroar mig ändå för om vi helt släpper nu på amorteringarna i Sverige. Och en sån oro är att vad händer om vi tar på oss massa lån här nu, särskilt hushåll med låga marginaler, och så får vi ett kraftigt boprisfall om några år. Hur hanterar vi det? Jag tycker ändå kanske att den princip som vi har på SBAB för de som inte omfattas av amorteringskravet och även av de den principen hade tidigare där man då amorterar ner belåningsgrader över 70% på 15 år. Det kanske inte är helt orimligt, men det blir ju mycket, mycket lägre amorteringar än nuvarande amorteringskrav. När det gäller Lars förslag om att skuldkvotstaket inte fyller någon större funktion och att vi banker bör skruva ner kalkylräntorna. Jag tycker båda de faktorerna är någonting vi bör titta på. Jag vill inte lova det här nu, utan det kräver liksom en diskussion på min bank och även andra banker. När det gäller särskilt kalkylräntan då, så tycker jag i synnerhet det är någonting vi bör titta på eftersom realräntan har sjunkit kraftigt över tiden. Här tycker jag Riksbankens retorik är lite konstigt. Nu har jag alla läst om det här med kronans svaga kurs här nu sista veckorna. Och då säger man från Riksbankens sida, ja men det beror ju på att realräntan har sjunkit så kraftigt. Vi måste hålla reporäntan väldigt låg. Ja, men om man däremot diskuterar riskerna med hushållens skulder så hänvisar man inte till de låga realräntorna, vilket jag tycker då är lite märkligt.
Det tycker jag att man borde göra. Det är alldeles strax färdigt. Och sen tror jag också, om man ändå från politiskt håll och vill hitta liksom andra modeller för att ändå gynna, jag gillar inte Lars ordet här, det här man pratar om en amorteringskultur, men om vi ändå använder det, för det är ett vanligt förekommande i debatten, så finns det ju andra modeller där man kan skapa en frivillighet av amorteringar utan att ha ett bindande krav. Och en sån modell diskuterade jag för några år sedan när jag var samhällspolitisk chef på SACO. Man skulle kunna koppla ränteavdragen till att man amorterar. Du måste inte amortera, men om du amorterar så får du fulla ränteavdrag. Det är faktiskt en modell man tillämpar i Holland. Det är en frivillighet och det skapar, man kunde ha att omfatta både nya och gamla låntagare. Så det leder då inte heller till några inlåsningseffekter. Så det är en variant man åtminstone skulle kunna titta på då. Och sen slutligen då när det gäller bolånetaket tycker jag definitivt att det är någonting man bör titta på. Det kom en rapport från, eller en undersökning från Skandia här förra veckan som visar att fjärde ung bolånetagare i Sverige tar hjälp av sina föräldrar för att kunna köpa en bostad i Sverige. Och jag gissar att gör man samma undersökning bara tittar i Stockholm så ser det säkert ännu värre ut. Och därför tycker jag då att man bör se över det här. En variant är att man tittar på den amerikanska modellen som jag hänvisar till här. De har en modell där man kan låna till sin bostad med en kontantinsats till bara 3,5%. Då får man visserligen betala en försäkringspremie, en engångsinsats där man köper som man kan lägga på lånet och sen en månadspremie också. Men det innebär att man kan köpa en bostad till lägre insats. Det kanske inte funkar perfekt för Sverige, men det kanske ändå är värt att titta på. Och sen min sista bild då, kanske dragit ut på tiden lite här. Några frågor till Lars och kanske även till panelen då. Ser du inga risker alls med hushållens historiskt höga bolåneskulder? Är noll i amortering verkligen en bra jämförelsenorm? Hur ser du på risken för snabba boprisfall vid höga belåningsgrader om vi mildrar bolånetaket? Och vilka åtgärder tänker du dig att Finansinspektionen bör vidta om vi skulle se tendenser till en ökad överkonsumtion när vi släpper på amorteringskraven? Tack. Varma applåder, Robert Boje. Tack för det, Robert. Vi har ju bjudit in Finansinspektionen, både generaldirektören, chefsekonomen, vi har också bjudit in regeringen, Per Bolund, hans stab, statssekreterare. Åtminstone Finansinspektionen kan ju inte skylla på att det är långt eftersom de ligger tvärs över gatan. Varför tror du att, de inte kommer? Nu har jag jobbat på alla de här tre ställena tidigare. Nej, alltså jag tror helt enkelt de har svårt att bemöta de här argumenten på analytisk grund. Vid något tidigare tillfälle så när Erik Thedén fick frågor kring det här och tror jag även kopplingar till de analyser som Lars Jo Svensson har gjort på det området så sa han att man kan inte basera makrotillsynen bara på teori och empiri tror jag han svarade, någonting åt det hållet. Utan man måste även göra en sammantagen bedömning. Man kan inte bedriva en, vad tror han uttryckte som en mekanisk makrotillsyn. Tyvärr tror jag själv att jag är pappa till det här med ordet mekanisk. För det var någonting som vi uppfann på Finansdepartementet när vi hade den här diskussionen om hur man skulle följa upp överskottsmålet. Så att det är lite mitt fel. Men jag tror lite så de tänker här. Men jag tror att de har svårt att bemöta det här analytiskt. Jag tror att det är därför de väljer att passa. Men det hade varit klädsamt om de kom hit. Tack Robert, varm applåd. Och Robert är då chefsekonom på SBAB och inte en stålkoncern. Kjell Svensson, du får möjlighet att kort kommentera på Roberts frågor. Okej, när det gäller riskerna med skulderna. Finansinspektionen svarar ju att det finns ingen risk för den finansiella stabiliteten. Det tycker jag är viktigt och det tycker jag räcker en god väg. Resonemang tycker jag visar att det finns heller inte några risker för stora konsumtionsfall. Och däremot ska man förstås bevaka de här sakerna. Finansinspektionen har ju en utmärkt bolånerapport som bevakar belåningsgrad och betalningsförmåga. En alldeles utmärkt rapport. Okej, noll amortering. Alltså, det är så här att jag tycker inte att alla ska ha noll amortering. Däremot tycker jag att det ska vara en... Bankerna ska erbjuda olika alternativ. Man kan amortera mer eller mindre beroende på den kundens individuella situation. Man kan amortera mindre, ha högre ränta, amortera mera, ha lägre ränta. Huvudsakligen att det finns en meny. Men just noll amortering och 6% kallpränta.
min jämförelsenorm då, utan amorteringar. Om man går tillbaka till 2011-2012 och läser i bolånerapporten från den tiden, så får man reda på att kalpräntorna låg mellan 5,7 och 8%, så 6 var möjligt. Nya bolån med belåningsgrad 76-85%, 21% av dem var amorteringsfria 2011. Man hade på den tiden ofta bottenlån utan amortering och sen amortering på topplånen. Vissa banker hade bottenlån upp till 85%. Åtminstone en bank hade inga amorteringar med i sina kalpberäkningar. Så sammantaget tyder det här på att det var möjligt, om man letade bland bankerna, att få ett amorteringsfritt lån med 6%. Och goda vänner som lånade på den tiden har sagt att det var möjligt. Och en del bankkontakter har sagt att det var möjligt. Men det här är ju företagshemligheter. Tack ja. För det. Du får fortsätta i panelen, för vi ska bjuda upp resten av panelen. Vi gör så här. Jag ber dig ställa dig där borta. Okej. Och sen bjuder vi upp våra väldigt namnkunniga panelister. Vi har Johan Skoglund som är vd på JM. Vi har Annette Frumeri som är vd på Beskab. Lisa Pelling, du är utvecklingschef på Arena Idé. Och Jakob Forssmed, ekonomisk politisk talesperson på Kristdemokraterna. En varm applåd till panelen. Vi som ska prata. Jag börjar med Johan och Annette, marknadsperspektivet. Ni representerar företagen på marknaden. Vad är era reflektioner om rapporten och läget på marknaden nu? Den som du ger. Det har hänt ganska drastiskt när det här infördes för 2 år sedan. Hösten 2017 har det ett fall i bokpriserna med ungefär knappt 10%, 7-8%. Och sen dess har vi avvaktande marknad i Stockholm, helt klart. Sen har den gradvis stabiliserats, framförallt här nu på våren. Men det är fortfarande en avvaktande marknad. Nej, men spännande rapport som är intressant, tycker jag. Taget på felaktiga grunder. Att det blir inte som man hade tänkt sig, det tycker jag är intressant. Och det blir spännande att se när FI sen kommer att bemöta det. Men jag tycker det är ett jättebekymmer att storstäderna vill växa. Vi behöver kompetenta tjejer och killar som jobbar här, och då gör man det som svårast för de som vill flytta hit. Och idag, som du skriver i rapporten, så är det 20% av 25-29-åringarna som har en lön på 35 000 där man kan köpa en normaletta. Det kan inte vara tanken att man ska bo hemma tills man är 30 eller 35 år. Det är ju sorgligt. Lisa, Jakob, hur ser ni på rapportens slutsatser, Lars presentation och också vad vi har hört nu från Annette och Johan? Jag känner mig väldigt privilegierad av att vara här i en fantastisk sal, en otroligt kompetent publik. Jag tänker att jag är inbjuden lite grann som författare till Wien-modellen. Jag har studerat liksom en helt annan modell för bostadsförsörjning, och Wien är ju i många stycken Stockholms absoluta motsats. Vinner hela tiden internationella tävlingar om världens mest trevliga stad att leva i, och vi kan inte tävla med Wien när det gäller kulturliv och närheten till Alperna och vackra Donau. Men en viktig anledning att The Economist, Mercer placerar Wien i topp år efter år efter år är ju att det är möjligt att flytta dit. Att företag kan etableras i Wien, att det har blivit FNs ena huvudstad, att OPEC finns här, många stora internationella företag, för att det är billigt att bo. En kallhyra för en trea på 6 000 nyproduktion jämfört med motsvarande siffror 12 000 inom Stockholms län. Så en enorm skillnad. Vad är det som liksom utmärker Wien-modellen? Ja, där är ju ett fokus inte på det ägda boendet utan på det hyrda boendet. Och det kan jag sakna i den här debatten. Att oavsett vad Finansinspektionen svarar, om man förändrar någonting när det gäller amorteringskraven på att köpa en ny bostad, så kommer det förmodligen inte att för oss särskilt mycket närmare att lösa problemet. Vi har ju testat att inte ha några amorteringskrav alls. Det löste inte heller bostadskrisen. Vad vi desperat behöver just nu är ett medel som gör att vi kan upprätthålla en väldigt hög bostadsproduktion när konjunkturnedgången kommer. Och då tror jag att det är en större andel statlig finansiering som är nyckeln. Inte att titta på vad hushållen själva klarar av eller inte klarar av. För att vara tydlig där då, du säger så här, vi behöver en annan ansats till bostadspolitiken. Men just vad gäller amorteringskraven, är du för eller emot?
Jag tror att det beror väldigt mycket på hur de utformas. Jag tror också att det är väldigt olyckligt att amorteringskraven nu ensidigt går på förstagångsköpare. Så det är intressant att titta på modeller där amorteringskrav, om man upplever att det behövs för att minska hushållens skuldsättning, är i bredare grupper. Jag tror också att det är väldigt viktigt att man är på mikronivå här. Och här är jag ju inte nationalekonom, men jag inbillar mig att det finns väldigt stora skillnader i... Vi må ha en stor sparkvot som nation, men det kan finnas hushåll som kombinerar en väldigt hög skuldsättning med inget sparande alls. Och där, det måste man ju också så att säga hantera. Man kan inte smeta ut den stora sparkvoten över alla hushåll. Så det behövs liksom ett klassperspektiv, skulle man kunna säga, på de här frågorna också. Jakob, din bild. Väldigt intressant rapport. Vi har ju fått flera rapporter den senaste tiden från banker och andra som har pekat på just problemet som de här kreditrestriktionerna sammantaget skapar. Och jag vill gärna återkomma också lite senare kanske till de sociala dimensionerna av det här som jag menar är potentiellt förödande på sikt. Men det som jag tycker Lars gör i sin rapport här som förtjänar en väldigt bred diskussion nu, det är att förutom att peka på problemen som restriktionerna orsakar, också peka på att det här kanske inte ens hjälper i det ska hjälpa, nämligen hushållens motståndskraft. Men dessutom är så att den analysdelen faller, ja, då finns det ju ingenting kvar av detta. Sen är det problem, tror jag, att liksom bara rakt av avskaffa alla kreditrestriktioner på en gång, så att säga. Jag har hela tiden varit mot det här förstärkta amorteringskravet. Jag tyckte det var otroligt dåligt att regeringen bara stämplade det utan att göra en egen bred analys. Bara liksom tog det till sig och satte sitt godkänstämpel på det. Och jag tycker att nu behöver vi liksom ta bort det förstärkta amorteringskravet, men sen se över brett. Hur kan vi mildra restriktionerna? Jag tror att bolånetaket är väldigt, väldigt dåligt. Det leder till att det tar längre tid för unga och andra personer som vill in på marknaden, ägd bostadsmarknaden, kunna göra det. Och det får en massa andra konsekvenser. Att man inte kan spara, att man inte får del av en värdeökning. Och vi släcker drömmar för människor. Människor vill bo i ägt boende. Det är också en dimension som tappas bort. Vi pratar bara om att ja, alla ska ha någonstans att bo. Men vad vill människor? Man vill äga. Man vill ha någonstans att bo. Helst vill man ha en trädgård. Trädgård och någonstans att bo. Och unga vill ju komma till Stockholm. Handelskammaren har visat rätt nyligen att vi för första gången på väldigt länge inte längre har en urbanisering. Vi har alltså inte positiva nettotal av människor som flyttar in från resten av Sverige till Stockholm. Lars, när du hör Jakob som är politiker, när du hör marknadens perspektiv, hamnar du i dina ljusa dagar eller dina mörka stunder, som du sa? Ja, jag skulle ju gärna vilja säga någonting om lite till om vad Robert sa. Det här, hur rädda ska vi vara för ett boprisfall? Det visar sig ju att ett boprisfall, det finns faktiskt ett stresstest i bolånerapporten. Vad händer om bopriserna faller med 40%, arbetslösheten går upp med 10 procentenheter bland de nya bolånetagarna? Hur många hamnar under vattnet och hur många har ett underskott i sitt kassaflöde? Det är de två villkoren som måste vara uppfyllda för att det här ska vara ett stort problem. Svaret är att det är 1,7% av de nya bolånetagarna. Det finns en enorm motståndskraft där. Så det är väldigt lite på så sätt att oroa sig för. Det här som skulle kunna bli ett problem i Sverige om man då om man får låna lite friare, en bolånefinansierad överkonsumtion, det kan ju uppstå lite när som helst, men det måste man bevaka. Det är ju så att när man lånar för sin bostad eller tilläggslån, då får man ange ändamålet för det. Renoveringar eller köpa sommarbostad eller vad det kan vara. Så det kan man ju bevaka, men samtidigt får man ju ta de där uppgifterna med en nypa salt. Men det är ju faktiskt så, för att överkonsumtionen ska vara av makroekonomisk betydelse, så måste den synas i sparkvoten. För att någonting ska vara av ett makroekonomiskt problem måste det synas makroekonomiskt. Så att, däremot är det för oss en hel del hushåll som behöver hjälp med sina bolån som riskerar att ta på sig för mycket. Det är ju konsumentskyddet. Finansinstitutionen ska ägna sig åt konsumentskydd. Men de här makroekonomiska riskerna är liksom en annan sak att hålla reda på.
Anette och Johan tänker jag främst. Ni har hört Lisa, hon antydde att vi behöver mer statlig inblandning i bostadspolitiken. Jakob, du tycker att det här särskilt andra amorteringskravet var väldigt dåligt och man kan tänka att i en förhandling eller så med regeringen, vem vet, så skulle ni trycka på det. Känner ni er lugnade av det här? Vad skulle ni vilja se vad gäller bostadspolitiken och bostadsmarknaden just nu? Jag brukar den här gången då. Varsågod. Men jag vill att det är hyresrätter som ska lösa problemet. Sverige är ett av de länder i Europa som har flest hyresrätter. Och det är ju så att vi måste ju göra det mycket lättare för det ägda boendet som nämns här. För att det är det alla någonstans eftersträvar efter. Och barriären är alldeles för höga idag. Jag tycker att man kan ha någon form av bolånetag, kanske 90%. Man kan väl kanske ha någon amortering, första amorteringskravet. En form av kultur innan. Det tror jag är bra, men sen är det också reavinstbeskattningen som gör att utnyttjande befintligt bestånd är alldeles för dåligt idag. Att många äldre bor ju kvar alldeles för länge. Bor man längre än 2 år, då får man ingen reavinstbeskattning alls. Så är det, bor man 5 år så har man någon avbränning på vinsten kanske, men kanske reavinstbeskattning på 10%. Men kravet förstör ju alldeles för mycket idag. Intressebarriären är alldeles för höga. Annette. Jag ser ganska drastiskt att det är många som kommer på våra visningar, det är många som tecknar sig. Men sen när de går till banken så har man inte råd. Och framförallt så ser vi att det är den här unga kategorin av människor. Om du inte har föräldrar som hjälper dig, de finns nästan inte längre. Jag hade en kund här för någon vecka sedan, ensamstående. En ensamstående kund som ville köpa oss och kalpräntan 7% gjorde att han inte fick finansiering från bank. Och då hade han kunnat få bott hos oss för 7000 i månaden. Och han fick inte tag på någon lägenhet, något förstahandskontrakt. Så han hamnade en bit från stan för 12000 i månaden. Och det kan inte vara det som är meningen. Det blir helt fel i systemet tycker jag. Jakob och sen Lisa. Jag vill gärna haka på det här, för vi har ju någonstans inbillat oss, inte vi, men några har inbillat sig att det här med fler hyresrätter, det är en bra social insats så att säga, på lång sikt. Och det är det ju inte, därför att hamnar man i en dyr hyresrätt där man måste betala för en kapitalägare, så att säga, kapitalkostnader istället för till sig själv, då kan man dels spara mindre själv. I genomsnitt kan man spara hälften så mycket om man bor i en hyresrätt som i en bostadsrätt, om det är en nyproducerad hyresrätt. Och man får aldrig del av en värdestegring heller. Så det där låser ju in människor i fattigdomsfällor. Det är bra under en begränsad tid av livet när man flyttar till en ny ort kort. Men när man slår ner sina bopålar, då ska man kunna göra det i ett ägt boende. Och då är det orimligt att man prövas för inkomster i de här nivåerna. Och sen drivs då när man inte får ett lån in i en väldigt dyr nyproducerad hyresrätt eller andrahandsboende. Detta håller inte socialt över tid, menar jag. Lisa, jag antar att du vill replikera på det. Nej, men det här är ju den stora frågan. Hur ska vi få bostadsmarknaden att producera boenden som vanliga människor med vanliga inkomster har råd att efterfråga? Och hittills har vi inte lyckats skapa ett system som lyckas med det. Vi visar sig att när vi inte har några amorteringskrav alls så fortsätter marknaden ändå att producera ägda boenden framför allt för det övre segmentet. Vi lyckas inte få marknaden att producera för det som människor med vanliga inkomster har råd, vilket gör att drömmar dödas, precis som du säger. Man kan inte ta den utbildningsplatsen i Stockholm, man kan inte ta det här nya jobbet. Har man själv möjlighet kan man flytta så måste man betala en väldigt, väldigt stor, en orimligt stor andel av sin inkomst i boendekostnader. Och det gäller både det ägda boendet och det hyrda boendet. Där har vi ju stora problem också med kvalificeringskrav även för allmännyttan. I en arbetsmarknad som är allt mer prekariserad, man har korta kontrakt, man har inte någon tillsvidareanställning utan tidsbegränsade anställningar, så krävs man ändå på att kunna visa upp en inkomst många, många månader framåt i tiden. Så där är liksom också ett problem. Jag tror att grundproblemet är här. Är det hushållen som ska bekosta de bostäder som vi behöver för att samhällsekonomin ska fungera, för att företag ska kunna etablera sig, universiteten ska kunna rekrytera studenterna? Eller måste vi gemensamt som samhället ha ett större ansvar? Det tror jag. Och jag tror att man kan
kan tänka sig till exempel någon form av statligt bostadskreditinstitut med någon form av sociala obligationer som kan användas för att finansiera det. Där tror jag snarare att vi borde ha debatten än att diskutera hur vi så att säga kan göra det möjligt för hushållen att bära en ännu större börda av detta. Du viftade. Nej, men jag tror att sanningen är att vi måste göra flera saker. Det finns liksom inte en sak och sen är det klart. Men börja med att ta bort det sista amorteringskravet. Och sen så tror jag också på bospar, framförallt för våra ungdomar. Så här, vi har tid för två stycken extremt korta frågor från publiken. Ställ dem gärna på ett sånt sätt så att det faktiskt är formulerat som en fråga och inte en kommentar. Och här. Hej, Andreas Öring från Avanza. Men jag tänkte ställa frågan till er som håller på med byggande. Man hör ju oftast att det måste bli billigare att bygga. Och enligt min erfarenhet så är det ju så att den största kostnaden är arbetskraftskostnaden. Och det måste vara så även inom byggindustrier. Så på vilket sätt kan man överhuvudtaget sänka elektrikers, betongarbetare, sprängare och så vidare, deras arbetslöner? Går det på ett legitimt sätt att göra? Är det möjligt eller är också det här bara en dröm? Samla ihop och tar en sista fråga om det finns en sån. Ska ni fundera på den frågan under tiden där bakom? Säkvalitet av prognoscentret. Jo, jag undrar, tror ni verkligen att det är amorteringskravet som är det största problemet eller är någon av de andra regleringarna som är mer skadliga i så fall på sikt? Tack för de frågorna. Första frågan gällde ju kostnadsläget. Sverige är ett högkostnadsland. Kommentar. Du slår hål på myten också att det byggs alldeles för mycket och det byggs dyra lägenheter. Det dyraste vi bygger, det bygger vi Danderyd och Lidingö och det är det absolut lättast att sälja. Och det billigaste vi bygger, där vi säljer lägenheter för 1,5 miljoner styck, och det har många råd med, är de svåraste att sälja, därför att det är sånt problem med finansieringen. Så att man måste göra klart på de här myterna. Så det är ju kalpräntan och andra amorteringskravet som är svårt för många. Sen är det så att vad gäller lönekostnader så det är en liten del av produktionskostnaden. Jag skulle säga kanske uppemot 15, som outstanding dyrast är för kostnaden för mark. Som står kanske för 30-50% av kostnaden. Ett och sen Jakob. Nej, men självklart måste vi jobba med våra kostnader och det gör vi på olika sätt genom att standardisera våra produkt och effektivisera. Så jag menar, självklart gör vi det och det ligger där hela tiden. Annars så håller jag med. Som fackföreningsnära tankesmedja så kommer jag också säga nej. Sänka arbetskraftens löner är inte en väg framåt, särskilt inte som det är begynnande kompetensbrist även inom den här branschen. Snarare kanske man behöver höja standarderna lite. Jag tror också att markfrågan är helt central. Och när jag studerade vinmodellen så framstod just det här att ha en kommun som ägnar sig åt strategiska, långsiktiga markinköp som man tillhandahåller sen för bostadsbyggande var en väldigt viktig del i att man kunde hålla kostnaderna så låga. Kontrastera väldigt mycket mot svenska kommuner som just gärna vill ha en rätt rejäl avkastning på den mark som man upplåter till bostadsbyggande. En väldigt viktig del i vinmodellen, bara en mening till, är också att man odlar och stödjer en sektor av icke-vinstdrivande kooperativa byggföretag som bygger utan att ha särskilt höga avkastningskrav. På lång sikt så gör det också att man kan bygga även i lågkonjunktur. Jakob, du får det sista ordet. Känn ansvaret på dina axlar. Det ska jag göra. Först frågan där nerifrån om restriktionerna. Jag tror att man ska se över dem samlat. Jag är inte säker på att just amorteringskraven som är värst, det kan väl vara bolånetaket. Och jag tror att Sverige måste också titta sig runt omkring. Vi har extremt låga ambitioner när det gäller social ägarpolitik. I många andra länder hjälper man förstagångsköpare in på den ägda bostadsmarknaden med startlån, med bospar och sådana saker. Det måste vi också börja göra, men då ska det vara ett bospar som når fram, inte bara till de som skulle sparat ändå, för då slösar vi bara skattemedel så att säga. Och sen när det gäller kostnaderna, vi måste ju utarbeta verktyg som sätter lite mer
press på länsstyrelse och kommuner att få fram den här marken. Idag, Hans Lind har visat att en kommun tar ut i genomsnitt 6 gånger mer för marken än vad det kostar att få fram den infrastruktur som krävs. Och det här har ju bland annat fått som konsekvens att vi knappt bygger några småhus i Sverige längre. Alltså folk vill bo i småhus, men vi bygger inte småhus, för vi får inte fram den här marken. Länsstyrelsen ägnar sig väldigt mycket åt att säga stopp för olika projekt. Vi borde ge ett tydligt uppdrag till länsstyrelsen, peka ut de områden där vi får bygga. Redovisa det väldigt, väldigt tydligt varje år. Nya områden hela tiden. Här kommer inte länsstyrelsen att sätta stopp. Här kommer vi inte använda våra riksintresseskrav. Som man vet i förhand. Här är utpekade områden. Här är det fritt fram för kommunerna att exploatera och få fram den här marken. Stort tack till er. En varm applåd. Det här har varit ett väldigt intressant seminarium. Rapporten är väldigt läsvärd. Ni har flera kopior av den, ligger där nere. Stockholms handelskammare kommer fortsätta belysa bostadsmarknaden och bostadspolitiken. Tack!